Välkomna till H42 Gaming. Idag tänkte vi bara säga att GTS 2 har jag lagt in mappen. Jag har lagt in den roa stället, Middle East, många mappar. Jag har en riktig våldmapp. Vi ska... Jag är på väg till Kakaristan. Tänkte bli en live i kvällen. Så får ni vara med. Och ha bort på gång. Ja, ska visa här. De håller på bygga. Han är snart färdig, det har vi sett. Helt snart färdigt. Helt färdigt. Snart, men bara döja fönster kvar. Så får den ha gått så länge. Och här de har spolat in. Så ska det bli när det är färdigt. Men, då har jag lite video. Glöm inte att gilla mig med hela delen. Då är jag så kväll när jag visar alla kartorna. Då får ni ha det gått så länge. Jag är väg till jobbet min sista vecka. Så hörs vi. Hello!